idag är vi i Veildale. Och anledningen är ungefär detsamma som då vi träffade Bonnie sist. Vi ska idag prata med Farah och ta oss en titt på en grej hon håller på att bygga upp här. Farah träffade vi för ganska länge sedan då hon började försöka ta sig till Veildale. Då vi hittade henne utanför Fort Pinta. Och nu har hon kommit fram till Veildale, vilket hon har varit ganska länge för sig. Och finns nu här. Så vi ska prata lite kort med henne. Hennes affärer blomstrar nu då hon är här. Men hon har faktiskt aldrig drömt om att ta just en butik. Så hon undrar om hon får dela en vision med mig. Och visst, det går väl. Hon växte faktiskt upp i Jorvik City. Vilket man inte tror när man ser henne som så här druidig som hon är här. Och det närmaste hon kunde komma i Dins närvaro då var då hon satt på torget vid Dins plaza och käkade glass. Men hon hade faktiskt släkt här i Veildale och det visste hon inte om. Så då hon väl kom hit och fick se druidlivet lite grann så kände hon att det här är någonting för mig på riktigt. Så hon stannade kvar här. Så som stadsunge tyckte hon var jobbigt först. Hon stannade kvar här ändå. Så hon har stannat kvar på den här sidan av Jorvikbergen sedan dess. Och nu håller hon på med sina traditionella hantverkartekniker för att tillverka druidkläder. Och hon är rädd för att de här kunskaperna och traditionerna ska försvinna då folk börjar glömma bort att det finns. Så nu när hon är gammal nog så finns hon här för att förverkliga sin dröm. Hon har träffat många spännande människor och lärt sig massor av hantverk. Och det var i Evermist, det står landet, men jag tror att det ska vara typ en, jag tror att det är en mistranslation av county, så det är liksom mer så här ett område någonstans här i Jorvik. Där träffade hon Toby. Och Toby är hennes uggla, som ni kommer ihåg. Och nu när hennes resa är slut och hon är hemma i Veildale så vill hon dela med sig av allting som hon har lärt sig. Så hon undrar om jag vill bli hennes lärling och hjälpa henne att uppfylla den här drömmen. Och låter ju kanonkul, absolut. Så här är vi. Hon tror att hon ser en kund här. Avalon, tillbaka igen redan. Avalon verkar ha tagit slut på ett te som har sålts till honom. Så han undrar ifall det finns mer att köpa. Men Farah har helt slut på örter just nu. Så Farah söker upp sina ingredienser själv. För att kunna göra sina grejer som hon sen säljer vidare. Så ja, ja. Och hon säger att det är lugnt, gå hem du. Vi kan gå hem till dig så fort som vi har teet färdigt. För han bor ju literally här borta. Så det är inte så långt att gå. Så Avalon går hem. Och här är vi. Och då måste vi första ingredienserna, men Farah kan inte lämna sin butik. Så då kan ju faktiskt vi traska iväg. För att skapa saker börjar Farah med att leta upp ingredienserna själv. Pratar om sig själv i tredje person eller va? What? I alla fall, nu ska hon visa mig hur man hittar ingredienser här. Så vi följer med Farah. Och då här borta så har hon ställt upp en liten bänk för att visa upp de ingredienser som hon använder. Och då har vi lin som växer typ överallt på den här ön. Det finns jättemycket. Sen så har vi jute som jag tror växer ganska mycket i vatten. Mossa som växer mycket i skog. Jag har temynta. Växer på lite skumma ställen. Krapp. Lite berg, vattendrag tror jag. Och vild kamomill. Finns på mycket soliga platser. Så det här är liksom bra sätt att lära sig hur de ser ut. Och nu kommer jag kunna hitta de här ute i världen. Så när jag är ute och rider på Jorvik så kan jag hitta en massa olika växter och grejer. Och då är det bara att samla på med dem. Och ju mer jag samlar,
desto mer kommer jag använda mig av då jag kan hjälpa Farah att avsluta recept. Så hon skriver ner lite tips på att hitta dem i naturen här. Inte för att det gör mig så himla mycket just nu, för att jag kommer hitta dem bara jag rider förbi lite grann. Så just nu behöver vi bara kamomill, tror jag. Det är huvudgrejen hennes örtte, ganska vanligt här. Växer på soliga ängar långt från vatten. Och jag vet att det finns ganska mycket vid det nedbrunna huset inne i Hollywoods. Så vi går dit och börjar leta efter kamomill. Vi behöver 2 stycken skälkar. Och då får vi se det här, att de ligger kvar i mitt lager. Och de är inte riktigt såna här vanliga grejer att du startar ett quest så får du ju ibland grejer i din väska. Men om du loggar ut så försvinner det igen. Men de här grejerna ligger permanent i väskan, precis som de här grejerna du får från Big Bonnie. Så jag kommer få ganska mycket grejer här i väskan. Men de kommer kunna använda dels för att avsluta recept och dels sen också för att göra utrustning. Så det här är superpositivt och någonting som ni kommer se mig göra mycket nu. För jag kommer samla på mig både pant till Bonnie och växter till Farah under mina kommande resor på Jorvik. Och någon gång i framtiden så blir det också en liten avrundningsvideo för att visa upp allting som man gör på det här. Men det är en ganska lång resa, så att ja, det är ingenting som jag gör på en dag direkt. Så nu ger vi genom skogen och ska ta oss till det nedbrunna huset. Jag tror inte att man kan börja hitta andra grejer än just kamomill just nu. Men om man spelar länge så brukar man hitta ganska många grejer. Så ju mer du spelar, desto mer kommer det dyka upp grejer. Och det är här växterna går att hitta i Silverglade, går att hitta på Sydhoven. Och jag tror just Skördebygden, inte i Epona tror jag. Så inte heller i Wildwoods och inte i Gyllenåsarnas dal, inte i Dinodalen. Och det är lite synd tycker jag. Hade varit trevligt om man kunde ha det på ännu fler ställen. Ett hopp kunde ju också vara att utveckla det mer med fler växter än just de här som vi vet just nu. Men ja, får se vad framtiden har att erbjuda. Så här uppe hittar vi då kamomill och då ser vi att vi kommer jättenära kamomillen. Så får vi en liten ikon som dyker upp här. Nu ser man inte riktigt för att jag har de här gula grejerna i vägen. Men det kommer en liten blomikon som dyker upp på kartan precis när man är jättenära grejen. Så du kan inte titta på det på långt håll och säga, åh, nu finns det en exakt borta på Sydhovens gård. Utan man får leta runt och om man kommer nära nog, ungefär så nära att du kan se det bredvid dig, så kommer det dyka upp på kartan också. Så om man nu missar att det finns en på, någonstans på skärmen, så kan man kika lite grann på kartan ibland och se att det händer grejer. Så nu går vi tillbaka upp till Farah igen och ska lämna in kamomillen. Och då kommer vi också introduceras för hur man bygger ihop de här recepten, för det ska vi också få göra. Så det här är en ganska intressant grej. Ja, om det är någonting jag hade ändrat mer hade det verkligen varit att ha mer av det. Nu är jag precis. Men jag är färdig med hela det här på mitt andra konto som jag spelar på mest. Och det var en väldigt kul resa att göra det här. Och särskilt då jag där var klar med typ allt annat i det här spelet och bara hade Farahs grejer. Så var det en kul grej att göra. Så jag tror att det kommer ännu roligare här nu då jag upplever Jorvik på nytt. Och har massa extra grejer att göra på vägen. Så det blir kul att se hur det fungerar här då jag fortfarande har väldigt mycket kvar att göra med Cassie. För vi har mer än halva spelet kvar, vi har jättemycket kvar att göra. Man levlar upp väldigt fort i början av spelet och sen så stagnerar det rätt mycket. Men vi har jättemycket kul kvar här. Vi kommer väl dyka upp på åtminstone 300 avsnitt som är i min gamla serie som jag avslutade då det var dags att börja om igen. Så tillbaka till Farah och nu har vi då 2 kamomillblommor. Och då så ska hon nu förklara nästa fas av sin dröm. Och jag ska följa efter henne. Så nu ska vi gå ner här till arbetsstationerna. Här nere tycker jag är så härligt att man alltid hör den här härliga musiken när man kommer hit. Vi har mycket fin musik i det här spelet. Det här är Farahs egen lilla verkstad och här kommer vi nu bygga ihop olika grejer.
Det var tufft för att starta eget företag, men hon har lite extra hjälp nu också. Och Toby förstås. Toby har jobbat hårt med att hålla alla möss borta. Så nu börjar resan för att bli hantverkslärling. Det finns 3 stycken arbetsstationer här, så vi ska packa upp dem och se hur de ser ut. Så jag tror att vi hoppar av Pondy och så går vi hit bort. Bygger ihop lite grann. Och får här upp ett skrädderi. Och här kan man skapa kläder. Så ja, jag kommer kunna fixa både kläder och utrustning här. Till mig själv och min häst. Där var så sadelmakeriet. Och ni ser till exempel här ringer en bosal. Vi har en sadel här. Så här ser ni lite sneak peeks på grejer som jag kommer kunna bygga senare. Och sist men inte minst så ska vi här bygga upp en till arbetsstation som vi behöver för att faktiskt kunna använda oss de andra 2 stationerna. Här är varustationen. Så här kan vi tillverka användbara föremål. Till exempel tyger för att använda sen på de här 2 andra stationerna. Eller Avalons te. Så ska vi få bygga te. Bygga te. Göra te kanske. Nu använder vi varustationen och ska göra te. Så, vi går hit. Jag behöver den där. Klickar här. Och jag har 2 stycken kamomill, så vi klickar ja. Och nu har vi gjort te. Så det här teet landar då i vår ryggsäck. Så nu är det dags att sluta cirkeln också. Hon tror att det kommer dröja lite grann innan folk Björk börjar lita på alla de här handgjorda varorna. Så liksom att de kommer vilja köpa dem och grejer. Men hon tror att då man börjar visa upp dem mer så kommer folk bli mer intresserade av att köpa dem. Så Avalon är ett bra exempel för att han väl provade hennes örtte så vi har inte velat dricka någonting annat. Jag tror personligen att det är lite av en lögn. Jag är stensäker på att Avalon är en sån som typ odlar eget te och gör själv. Så jag tror inte helt på att han bara skaffar te för färgande mera. Men det är en sån liten headcanon som jag har. Vi har en beställningstavla uppe i verkstaden. Och där kan man se vilka kunder som vill ha vad varje dag. Och den är jätteviktig att hålla koll på. För där ser du vad du behöver skapa för någonting. Och sen ska du gå och lämna över den grejen till den här personen. För att få ryktespoäng och svära. För att kunna liksom, jobba dig vidare med henne. Så då går vi iväg till leveranstavlan. Och nu vet vi att vi ska ha te till Avalon och det har vi redan i väskan. Så ser vi att det är det vi har här på tavlan. Så vi ser att vi får 100 i rykte med Farah och vi får lite Jovic Chillings. Så vi klickar på okej. Och då vet Farah nu att jag ska leverera örtte. Och jag vet ju var jag hittar honom. Han har en leveransbox och det har alla personer som är kund hos Farah. Så att de dagarna som de har någonting specifikt de önskar så finns en sån här box bredvid dem. Så man lämnar inte till själva karaktären utan till leveransboxen. Men den kommer ha en liten sån här snurrande ikon över sig. Så att man ser tydligt att det är dit man ska. Så vi har teet kvar här och vi går över bron hem till Avalon. Och då går vi hit. Och lämnar här. Och Avalon tror att det är krig och panik och förstörelse. Men det är bara örtighet. Och han blir mycket nöjd. Mycket nöjd. Så med det så lovar Avalon att beställa härifrån igen. Och kommer dessutom tipsa sina druidkompisar att göra samma grej. Men nu får jag betalt för teet och jag kan gå tillbaka till Farah. Vi svänger över här. Så nu är vi slut för vår första beställning.
Så nu vet vi hur vi söker ingredienser, vi vet hur vi skapar och vi vet hur vi levererar. Så att det är allting som krävs egentligen. Och det här är inte allt, utan det finns ganska mycket grejer att samla på sig. Det finns många ingredienser att skapa och sätta ihop och fryttlar. Och ju längre in man kommer med det här, desto mer nya föremål kommer låsas upp som du kan skapa och sätta ihop. Så det är ganska viktigt att komma ihåg att göra de här leveranserna typ varje dag. För att så se att man kommer vidare och få mer kläder och utrustning. Och i slutet, som har gjort det här väldigt länge, så finns det till och med en väldigt speciell, väldigt, väldigt kul belöning att få. Så hon hör av sig snart, säger hon, då vi har skapat lite mer. Och då ser vi också här förstås att vi har en ryktesikon över henne. Så dags för oss att börja skapa. Nu ser vi här att det finns grejer att göra här. Svänga runt och visa. Så vi har 3 stycken grejer. Vi har en grej med Mistrake, vi har en grej med Agneta och vi har Silverglades hästsportcenter. Och då är det ju här grejer som förstås gjuter sex, gillar, liksom borstar. Det här är ju grejer som är så här, åh, hur gör man det här? Men då kan man gå ner hit. Och man går hit. Och ser då allting här. Ser vi till exempel en borste. Då ser vi att vi måste ha en gjute och vi måste ha en mossa för att kunna göra en sån här. Och då måste vi hitta både en gjute och en mossa. Så en bra idé är att bygga upp ett litet lager i ryggsäcken så att man lätt kan sätta ihop de här grejerna. Och det är ingen stress, det är ingen tidspress, grejerna finns kvar i ryggsäcken, så gör bara det här i er takt och det kommer gå jättebra. Man kan också, de har samlat på sig massa olika grejer, gå hit och donera de här produkterna för att få mer rykte med Farah. Och man kan också donera återvinningsprodukterna från Bonnie. Så det är en bra hjälp för att komma vidare här. Och om vi kikar ner här nere just nu kan vi se vilka recept vi precis nu har för kläder och utrustning. Och det kommer mycket mer senare. Så, ja, som sagt, jag har inte låst upp någonting här än. Men då jag har jobbat upp mer rykte med Farah kommer jag få upp mer. Så självklart ska det visas upp senare. En grej som jag inte tror att jag har visat än är faktiskt butiken här, som är Farahs druidbutik. Så här inne finns det en massa druidiska kläder och grejer. Om du nu råkar ha missat det ligger lite gömt. Så om man nu vill ha lite mer druidlook som Farah så kan man gå hit och köpa lite fina tunikor och grejer. Jag hade gärna haft nya västensadeln på det här och kanske ett av de nyare trendsen. Men, här finns det grejer i alla fall. Om någon nu har råkat missa det så finns det fina grejer där. Så nu kommer ni börja se mig samla på en massa blommor utöver pantprodukter. Så det var bra att få det här gjort så att vi kan börja göra det. Och fortsättningen på det här kommer i en egen video som troligtvis sker i flera steg, kan jag tänka mig. Där vi tar typ allting på en gång. Så jag kommer samla på mig väldigt, väldigt mycket saker nu. Så räkna inte med fortsättning på det här väldigt snart. För det kommer dröja. Men det här var allt för den här gången. Så förhoppningsvis så ses vi igen.